Hej, det här är Anja från Shine True Art. Hörrni, jag har fått in många frågor gällande nyårsmåleriet som äger rum 2, 3 och 4 januari 2021. För det är nämligen så att före den 4 december, det vill säga torsdagen den 3 här nu klockan 24 på natten, då går rabatten ut. Om man vill gå den här och få väldigt kraftigt rabatterat coronavänligt pris, då måste man bestämma sig före torsdag kväll egentligen. Så jag tänkte svara på några frågor som har kommit in till mig gällande just den här kursen och se om det kanske kan hjälpa dig att bestämma dig för om det här är rätt för dig eller inte. Jag har en liten lathund här med några med frågorna, så ni kommer få se mig kika ner på dem. Men det är så här, några av er har gått sommarkursen för mig i intuitivt måleri, där vi också har hanterat det här med motiven. Och motiven, hur vi når motiven. Och det här kursen, alltså nyårsmåleriet, är inte samma som det. Vi kommer ge oss på nya uppgifter. Hur du når dina inre motiv, hur du hittar till din inre motivvärld och den sfär av rikedomar och skatter som du redan har inom dig nu. Du fick några under motiv under intuitivt målerikursen i somras, om du var med. Eller såg den i efterhand. Men det här är något helt annat. Vill du gå djupare, känner du att du fortfarande längtar efter att få mer verktyg att nå dina motiv, inre motiv, intuitivt helt enkelt, då är den här kursen rätt för dig. Den andra frågan som jag också får är hur det här skiljer sig från VD Gart. Och många av oss har kanske gått VD Gart eller ska gå VD Gart, och då vill jag säga så här att VD Gart handlar mer om att ge dig impulsen att hitta dina inre motiv. Vi ger oss sällan in i guidningar vilka motiv du ska måla i VD Gart. Utan det är mer liksom, det är verkligen helt upp till dig att se vad som kommer, vad som känns rätt, vad du kommer att tänka på. Den liksom, de impulserna finns där. Men inte att guida dig att börja liksom finna mer specifikt vilka motiv som kanske passar dig och vilka som du faktiskt kanske har inom räckhåll men inte alltid vet hur du ska nå. Så där man kan säga att det här går djupare i motivens värld än vad VD Gart gör. En annan fråga är om det här, den här kursen inkluderas eller på något vis blir samma som det som finns, materialet som finns i Måla och Stråla-programmet, och svaret är nej. Det här är alltså ett material som är ytterligare en påbyggnad på det som du får i Måla och Stråla-programmet och är inte inkluderat i det. En annan fråga är om man kan se inspelningarna i efterhand, om man kanske kan vara med på några live men missa någon. Det går jättebra, allt spelas in och kan ses i liksom väldigt lång tid efteråt. Vi har ingen begränsning på tiden så länge plattformen existerar. Och är det så att jag slutar att existera som plattform på nätet, då får du tillfälle att ladda ner det här så att du kan spara det så länge du vill. Materialet är alltså tillgängligt hela tiden och det går bra att komma in lite här och där. Du kommer få med dig hela resan ändå, så du kan se den i efterhand om du vill. En annan fråga som är om man målar samtidigt, och ja, strukturen på den här kursen är att du får en impuls, vi gör en övning och sen så skapar du utifrån det som du har funnit i övningen, i impulsen. Så du målar samtidigt på kursen som, liksom, som du är där med mig helt enkelt, det är viktigt att veta. Och sen så har jag också fått en fråga om man kan betala på annat sätt än med kort. Och det går bra. Man får mejla till info@shinethroughart.com och så kan vi lösa det där. Min underbara kollega Frida hjälper till med det. Och är det så att man också vill betala senare i månaden, om det är så att du vet att du vill gå men du inte kan, vill eller har möjlighet att betala förrän längre fram i december, då går det bra att betala med faktura. Men du måste boka in din plats före den 4. Så torsdagen är sista dagen för dig ändå, även om du betalar den längre fram. Och då här gäller det att också ta kontakt med Frida på info@shinethroughart.com. Adressen finns kopplad i texten till den här videon. Så snälla, känn efter om det här är rätt för dig. Vi kommer ha så roligt, det kommer vara en jätterik upplevelse. Du kommer hitta din inre motivvärld och känna dig mer fri och kapabel att hitta motiv som känns rätt för dig i ditt måleri, även om du målar intuitivt. Så kom med mig och upptäck det fantastiska i din egen motivvärld med alla övningar som jag kommer bjuda på under nyårsmåleriet. Jag hoppas vi ses. Allt gott, hejdå!